Per fick. Seger med 4-1 idag. Yes. Fantastiskt inhopp från din sida. Ja. Kan du berätta lite mer om det? Nej, jag vet inte vad som hände egentligen. Vi fick en hörna, det var nästan det första som hände. Och jag lyckas nicka in den på något sätt ner i marken och så upp och målvakten var på den, men den gick in trots allt. Det var lite så det kändes, hela inhoppet, att jag hade marginalerna på min sida. Det måste kännas fantastiskt nu, eller? Ja, det är jätteskönt att det blir 4-1 istället för 1-1 eller vad det stod där när jag hoppade in. Så det är gött att vi vände och vinner så pass stort som vi ändå är. Vad tänkte du innan du hoppade in precis där när du stod på sidlinjen? Var det några speciella tankar du hade? Eller? Nej, jag hade väl hoppats på ändra matchbilden och vara med och bidra i alla fall. 2-1 hade jag varit nöjd med om vi hade vunnit med. Men det blev lite mer än så. Hur upplevde du matchen annars? Du fick ju både se matchen från sidan och på plan. Nej, men de backar ju hem ganska mycket och vi försöker såga oss igenom. Stundtals tycker jag vi spelar ganska bra. Vi skapar några chanser. Vi gör 1-0 också. Sen deras mål får vi väl försöka förbättra. Liksom. Vi ska inte släppa in det målet. Men annars, det är svårt att spela mot ett lag som backar hem så med 10 man. Men jag tycker vi gör det bra ändå. Hur ska ni gå vidare för att kunna behålla den här ledningen med 4-1 nästa match? Nej, med samma fokus. Inte släppa till någonting. Vi ska inte liksom backa hem och försvara. Utan det ska vara som här hemma. Vi ska föra spelet och se till att de inte skapar någonting. Ja, Rodén, det blir 4-1 idag. Vad är dina första reaktioner efter matchen? Så? Nej, men otroligt skönt att få med oss ett sånt resultat som ändå får med oss. Så det känns som vi har skaffat oss ett bra utgångsläge inför returen. Som sagt, 4 mål, det måste kännas ärligt och att ni har så mycket mål med. Ja, det är alltid skönt att göra mål och vi har känt att vi har haft en bra period nu det senaste efter en lite tyngre period för ett litet tag sedan. Så ja, det känns som att vi är på väg uppåt och sätta 4 mål idag. Det är klart att det ser väldigt bra ut. Varför tycker du att ni är bättre idag då? Nej, men jag tycker väl att vi börjar första halvlek riktigt bra. Mycket boll och mycket rörelse och ja, ett högt bolltempo. Sen tycker jag väl att vi tappar i första halvlek och blir alldeles för stilla stående. Så vi snackade väl i halvlek om att få mycket mer djupledslöpningar och dra isär deras lag mer och kunna spela boll framför deras backlinje också. Så det tycker jag att vi förbättrar och sen så får vi in mycket mer bollar i boxen också. Du själv blir målskytt igen, det känns som du är in ett målstim. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Det är roligt att göra mål och när det leder till att vi vinner matcher så är det bara roligt. Kan du beskriva ditt mål som du sätter dit? Ja, det är ett inlägg och Per Frick gör ett hårt jobb och får fram bollen till mig och jag avslutar på halvvolley. Och ja, målvakten tappar väl innan lite kanske. Hur var det med att möta som lag då? Var det som ni hade förväntat er eller? De kontrar mycket, de var ganska giftiga omställningarna och... Var det ni hade förväntat er eller? Ja, men det var det väl. Vi visste väl att de skulle backa hem och att vi skulle få sköta bollinnehavet och försöka såga oss igenom ett defensivt försvar. Så ja, det var väl ungefär som vi hade tänkt oss. Vi hade genomgång igår och det var väl det här vi gick igenom. Är ni nöjda med din egen insats nu när ni får sätta en boll då? Ja, det var väl så där idag tycker jag väl. Men ja, det känns väl okej. Efter uppehållet var det lite trögare, men nu börjar man väl komma in i det. Idag var väl sådär, men ja, det känns okej ändå. Men ni gjorde ändå 4 mål, så det... Precis, det är det viktiga. Stort grattis en gång. Tack så mycket. Tack.